Hur känns det att bli nominerad nu? Ja, det känns helt sjukt roligt men väldigt, väldigt overkligt. För just för att det har gått så jävla snabbt. Varför tror du att det har gått så snabbt? Alltså jag vet inte. Jag tror bara att vi har jobbat jävligt hårt liksom. Och vi älskar ju det vi gör, så att jag tror att det handlar om det. Liksom. Om man bara jobbar på det man älskar så går det ju jävligt snabbt till slut. Jag tänker att du är ju nominerad till årets hiphop. Hur känns det? Det känns bra. Det känns kul att den kategorin har blivit så stor. Liksom. Jag är jätteglad liksom, att jag är en av dem. Och... Men vad tror du att det här kommer att ge någon skjuts till dig senare i karriären? Att vara nominerad? Det här med Grammys, jag vet inte. Alltså, för mig blir det ju en skjuts automatiskt för att det blir en jävligt kick. Liksom. Man vill ju fortsätta göra bra musik och man vill ju kunna toppa det här nästa år också. Så. Vad tror du det är som gör att du har blivit så populär nu på sistone? Jag vet inte. Jag tror väl det också är det att jag älskar det jag gör. Det kanske syns väldigt mycket igenom. Liksom. Jag tror det, Kan det handla om att man behöver en kvinnlig förebild inom hiphopen i Sverige? Kan väl vara det också. Det är många kvinnor som behöver liksom ha någon att se upp till. Många unga framförallt. Så jag är glad att jag kan vara en av dem.